kommer en lite smakprov på nästa video från Swedes Garage. Vi ska knacka chassinummer på ramen. Eftersom bilprovningen har ju hittat på nu de sista åren att det ska finnas ett synligt ramnummer, chassinummer på ramen när man har ramförsedda bilar, alltså med en kaross uppe på ramen. Och original, när de här var ny 2002, så fanns det ett chassinummer stansat på ramen. Men under årens lopp så har ju det rostat bort. Och kräver bilprovningen att man slår in ett nytt. Så det blir nästa video som kommer upp här. Hur vi ska göra det. Utan en lyft. Alltså hemma i garaget på golvet. Jag har lite idéer på gång. Jag vill göra det snyggt. Det ska vara bra och snyggt gjort. Inte något halvdant inknackat nummer. Så glöm inte att prenumerera, som ni ser när jag lägger upp videon på knacka chassinummer. Tack och hej! Thank you.